av de sista stora primadonnorna dog i morse. Det är sångerskan och skådespelerskan Sara Leander. Bilderna är 40 år gamla. Minnesdagen uppmärksammas på Zoom i år och vi bjuder på unika filmklipp ur Sara-arkivet och en intervju med Bengt Braskered som skriver ett manus till en tv-serie om Sara Leander. Bli medlem i Sara Leander-sällskapet idag. Välkommen på minnesdagen den 23 juni klockan 18. Sara Leander, en stjärna.